I cannot stop knitting. My skeins turn into mittens, cardigans, socks, and I knit stitch after stitch, row after row on my needles. With the rhythm, like the waves and the beating of the heart, my yarns run through my fingers day and night and in between all the things that are called life. Just one more row and one more and one more. The soft and peaceful rhythm of the knitting provides opportunities for thoughts, feelings and discussions about life in general and knitting in particular. A warm welcome to Kammarbornia podcast. My name is Sofia and I live in Sweden, so most of this podcast is in Swedish, but you can always find English subtitles in the settings. Jag kan inte sluta sticka. Mina nystan blir till vantar, koftor, sockor och jag matar fram, maska efter maska, varv efter varv på mina stickor. Med en rytm som liknar vågorna och hjärtats slag löper ulltrådarna mellan mina fingrar, natt och dag och mellan allt annat som kallas livet. Bara ett varv till och ett till. Stickningens mjuka, taktfasta och rofyllda rytm ger upphov till tankar, känslor och samtal om livet i allmänhet och stickning i synnerhet. Jag heter Sofia och jag önskar dig varmt välkommen till Kammarbornia podcast. Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Kammarbornia podcast. Jag sitter i skogen vid havet och solen skiner, vattnet glittrar. Ni ska få se det sen. Jag har lite olika saker jag vill prata om och visa idag. Bland annat så är det så att jag har sån tur att på vägen till de här klipporna där jag är idag, den här skogen, så finns det en fantastisk liten garnbutik som heter Fridens garn. Och de har Rauma finull, en hel vägg full, som en palett. Och det är ju, Rauma finull använder jag ofta, jag brukar säga att det är som min målarlåda. Jag har hur många nystan som helst hemma i massor av olika färger. Men på något konstigt sätt så är det alltid någon färg som fattas. Idag var det den här blåa som fattades, som jag har i skogens hjärta i både mössan och vantarna, för att jag skulle skicka ett litet garnpaket till en vän som ville sticka det här mönstret. Och har jag barr i håret. Då märker man att jag är i skogen. Ja, och då skulle jag åka och köpa lite blått, men jag hittade såklart flera härliga färger till nya mönster som kommer i vår, som jag ska sticka upp lite olika saker av. Men den här blåa håller jag på med en mössa till i skogens hjärta. Men den här, även om det är samma blå på resåren, så ska jag ha andra färger på mössan. Jag ska inte ha grönt och vitt på den här, utan jag ska ha ljusblått och vitt. För jag har gjort ett par vantar i 2 blåa toner och vita granar. Och nu tänkte jag att jag skulle göra en mössa som passar till. Kanske passar när jag ska åka skidor där det finns snö fortfarande. Att ha snöiga granar på mössan och vantarna. Vi får se om jag hinner färdigt med mössan. I alla fall är det härligt att sitta här i skogen med er, för det känns som ni är med lite och sticka. Och jag har använt de här halvvantarna som jag har på mig nu, Musikant, som är mitt eget mönster, så himla mycket den här vintern.
För jag tycker att de sitter så skönt och jag behöver ofta kunna använda händerna när jag är ute och fingrarna men ändå hålla mig varm. För jag är ju en liten fryslort, det kan man kanske inte tro eftersom jag tycker så mycket om att vara ute i alla väder. Men jag har mycket ull så då håller jag mig varm. Och halvvantar är väldigt bra när man vill göra saker. Något annat som jag ville visa er, det är den här filten med mormorsrutor. Ibland får jag för mig att jag ska virka istället för sticka, för jag tycker ju att det är roligt med båda delarna. Jag tycker alla hantverk är spännande. Jag stickar ju mest. Men ibland känner jag mig lite sådär extra ledig när jag virkar. Precis som jag gör när jag stickar andras mönster. För det gör jag liksom mer som en ledighet utan så mycket deadlines och stress och sånt. Nu är det en liten deadline på den här för att det är en liten bebis som ska födas snart som jag bryr mig väldigt mycket om och som jag har varit nära den här barnets mamma ända sedan barnet började växa i hennes mage. Och jag har följt med på hela den här spännande resan och jag har ju själv 3 barn men kommer ju inte att få fler och det är så oerhört fint att få vara nära en annan mamma som väntar sitt 3:e barn och där vi tänker så lika runt det här med graviditet och förlossning och sånt och ull. Så det känns fint. Den här filten började jag nämligen på för flera år sedan så jag har visat den förut tror jag. Men det är så jag gör med mormorsrutor. Jag börjar virka för liv och lust och tänker att nu ska jag göra den perfekta stora mormorsfilten. Och sen så ligger det i någon liten låda och väntar på att jag ska orka göra klart och fästa trådar. Och jag vet att man kan fästa dem medan man håller på men jag har inte gjort det. Nu så kände jag bara att wow, den här filten passar perfekt till just den här bebisen. För jag vet att mamman, min vän då, tycker så mycket om de här färgerna. Och har en gammal retrobarnvagn som jag tror att det kommer att passa fint med den här i. Så att nu ska jag fästa trådarna och så ska jag virka en fin kant runt den här filten så kommer jag att kunna ta med mig den upp till Norrland. För det är en av anledningarna till att jag ska åka skidor. Att jag ska få vara med runt den här lilla nya människans födelse. Och då vill jag lämna över den här filten som äntligen har fått ett syfte. Och det ska bli så fint att få göra färdigt den och få göra ett fint paket till den här bebisen. Sen har jag ju gjort färdigt den här tröjan som jag har på mig. Som heter Skogafjäll. Mönstret är av Diana Walla som heter Paper Tiger Knits på Instagram. Hon har gjort så många fina mönster. Och det här mönstret, det vill jag sticka från dagen när det kom ut. Men av olika anledningar har jag inte gjort det. Nu är den färdig, nu har jag den. Och jag är så himla glad. Den passar perfekt och är verkligen min nya favoritskogströja. Jag tänkte att den passar också eftersom det är skog och fjäll. När jag ska åka upp till skogen och fjällen där jag ofta åker och vandrar och åker skidor och träffar fina människor. Så nu har jag min Skogafjäll. Jag trivs så bra i den. Den är stickad i Let Loopy som den är i mönstret i originalet. Och jag har använt samma mörkgröna och samma ljusgråa som Diana har använt. Sen så fick jag inte tag på den ljusgröna färgen som skulle vara, för det har varit väldigt svårt att få tag på Let Loopy. Men jag hade Järbos svenska tvåtrådiga ull hemma. Och det är inte riktigt samma sträckning, men jag får samma masktäthet. Bland annat så har jag stickat de här vantarna, vanten Nysnö, mitt mönster. Soft Snow Mittens har jag ju stickat i, jag kanske inte har med dem. Den här är stickad i 3-trådigt från Ullcentrum, men jag får samma stickfasthet på Järbos svenska tvåtrådiga ull. Och 3-trådigt från Ullcentrum brukar jag få samma som Let Loopy. Så därför visste jag att det borde stämma. Så jag bara chansade och använde det istället. Jag var lite orolig att inte det skulle räcka, men jag fick liksom några meter kvar bara. Så det räckte precis. Och jag känner att jag blev extra nöjd med resultatet. Jag tyckte att den här ljusgröna blev extra fin.
i det här mönstret, för det blev liksom lite bättre kontrast både mot det gråa och det mörkgröna. Och den var lite mildare grön än ett loop i färgen. Så för mig var det här perfekt att det blev så, att jag inte fick tag i den ljusgröna. Sen så stickar man den här nerifrån och upp. Och jag vet att det är många nu för tiden som helst vill sticka uppifrån och ner. Men jag tycker om att göra både och. Jag tycker om att sticka både uppifrån och att sticka nerifrån. Det som jag uppskattar med att sticka nerifrån på en sån här tröja, det är att jag har det där allra roligaste till sist med oket. För jag tycker det är så himla kul att sticka ok. Och se hur det växer fram och så vet man, och så minskar man och så blir det liksom bara huff och sen är den färdig. Det tycker jag är kul. Sen är det ju roligt att sticka uppifrån, för då liksom, jag gillar ju den här vanliga slätstickningen enfärgad också, ärmar och kropp. Så, jag brukar göra så som det står i mönstren när jag stickar tröjor. Men nackdelen märkte jag ju då med den här, fast jag har stickat så många tröjor och känner att jag är ganska bra på ändå att mäta och sådär, så blev den lite för lång här nere. Och det var bara så här, men jag kände ändå att nej, jag ville att den skulle vara lite lång och mysig, lite längre än mina tröjor som jag har i Fern and Feather. För det här skulle vara lite mer stor myströja, men den blev liksom för lång ändå. Jag tänkte att när jag åker skidor och vandrar och har den på mig så kommer det kanske töjas ut och bli lite fladdrig där nere om den är för lång. Så då bestämde jag mig för att repa upp, men det är svårt att repa upp resår som är tvättad, för jag hade redan blockat den i Let Loopy och när den är stickad åt andra hållet. Så jag helt resolut klippte jag bort resåren och sen pillade jag liksom bort alla små halva maskor som små trasiga garnbitar, och sen plockade jag upp jag repade upp 5 cm till av slätstickningen, för då gick det att repa upp, och sen plockade jag upp maskorna och så stickade jag ny resår och så blev den helt perfekt. Så nu är jag så nöjd med den här tröjan. Den känns som att jag inte vill ta av den så ofta. Så jag trivs väldigt fint i den. Ja, jag tänkte att jag ska visa er några bilder på tröjan här i skogen och även på omgivningarna, så kommer ni snart tillbaka hit till mig när jag sitter här vid trädet. She sat in below a thorn, fine flowers in the valley, and though she had a sweet babe born, and the green leaves they growed early. Smile, Mrs. Sweet, my bonny babe, fine flowers in the valley, and you'll smile so sweet, you'll smile me deed, and the green leaves they growed early. She's ta'en out her wee penknife, fine flowers in the valley, and she's twined the sweet babe o' its life, and the green leaves they growed early. She's hauket a grave by the licht o' the moon, fine flowers in the valley, and though she laid a sweet babe in, and the green leaves they growed early. Jag kan liksom inte få nog, för jag känner att tacksamheten att jag får sitta här, att jag kan sitta här, att jag kan gå, att mina ben fungerar, att jag kan njuta av solen och dofterna i skogen och känna vinden mot min kind. Det är så viktiga saker i livet som de kan vara liksom de till synes små sakerna som verkligen är de magnifika och stora. Som att
kunna uppleva naturen och att kunna uppleva sånt som man tycker om överhuvudtaget. Vänskap, kärlek, att få hålla någon i handen eller att kanske få bli smekt på kinden. Att njuta av en kopp kaffe eller varm choklad eller vad man nu tycker om. Alltså de här sakerna som att få sitta på en klippa och se solen gå upp ur havet. Det är ju helt gratis. Jag fascineras gång på gång över att det är liksom den bästa showen. Att få se solen gå upp eller gå ner. Att få vara med en dag till. Alltså det finns så mycket svåra, tuffa och mörka saker i livet och jag har ärligt talat varit med om extremt tuffa saker. Så jag är inte liksom, jag vill inte framstå som naiv när jag pratar på om hur fint det är att kunna njuta av en soluppgång, utan tvärtom. Jag känner att om man kan njuta av och uppskatta de här till synes enkla sakerna, det är där jag hittar kraft till att hantera det som är svårt och jobbigt. Jag känner också att om jag lägger fokus på någonting, då får det plats att växa. Det får plats att bli mer av. Så därför fokuserar jag alltid så gott jag kan på det som är positivt, på det som är ljust och varmt och mjukt i livet. För då får det mer plats i mitt liv. Och det betyder inte att jag blundar för svåra saker eller att jag blundar för sånt som måste hanteras eller tas om hand, utan det betyder att i det där varma och mjuka och vackra, i tacksamheten för det, där finner jag kraft att hantera de andra bitarna. Det kände jag att jag ville dela med mig av här när jag satt och kände mig tacksam och varm i hjärtat att få vara här. Både här i skogen och här i livet och här i podden. Nu är ju det enda som jag har just nu. Alltså det som har ju varit och det som kommer vet man ingenting om. Det låter kanske klyschigt, men det är ju faktiskt väldigt, väldigt sant. Och det enda vi vet är ju egentligen att vi alla någon dag kommer att dö. Och jag hoppas att få ha många långa dagar kvar att leva här innan den dagen kommer. Och när den dagen kommer, då vill jag, då hoppas jag att jag kommer att känna en värme och tacksamhet då också för allt fint som jag har varit med om och inte känna att jag ångrar att jag inte gjorde det här eller det här. Därför är jag väldigt noga med att tala om för dem jag älskar hur mycket jag tycker om dem. Jag tycker det är viktigt att ta mig ut i naturen när jag längtar hit. Att ge mig den tiden. Jag hoppas att du hittar vad du mår bra av och känner dig tacksam för och kan få de ljusa bitarna i livet att växa. Sen tycker jag det är så himla fint att tänka på det här med stickningen och ullen. Att när man tänker så här att, eller jag tänker så här att jag tycker om det som är varmt och mjukt och härligt, så är ju det. Ull är ju varmt och mjukt och härligt. Så kanske därför jag håller på så mycket med stickningen. Vem vet? Vi tar en till sväng här i skogen, va? Så att ni också får njuta av allt det här vackra som jag har här omkring mig.
Ett stort och varmt tack till alla som stöttar Kamebornia Podcast genom att vara månadsgivare via patreon.com/Kamebornia. A warm thank you for supporting Kamebornia Podcast by being a patron at patreon.com/Kamebornia. Tusen varma tack till våra annonsörer som vi vill lyfta fram och varmt rekommendera. Ullcentrum som finns på ullcentrum.com. Ullcentrum finns även på Öland och där hittar du härliga mjuka ullgarner i svensk ull i mängder av färger och även en hel del annat fint. Yll och Tyll som är den där alldeles fantastiskt mysiga garnbutiken i Uppsala med ett brett utbud och kunnig och hjälpsam personal. Yll och Tyll finns också som webbutik på yllotyll.com. Yarnesty, Anna Friberg som är stickdesigner och tech-editor. Du finner Anna Friberg på Ravelry och Instagram som Yarnesty. Rain